Hej och välkomna till fotorundan med Patrik och Mattias. Nej, men vi står här vid ett fält med blåklint och det är ju riktigt fint. Och det är kvällssol, klockan är, ja nu vet jag inte vad klockan är för nu stängde jag av bilen. Men hon är 7-8, tror jag. 7-8, ja då så. Så solen är ju perfekt nu. Så ska vi prova med lite kort skärpe upp också, tänkte jag. Få några blommor lite längre bort i bild bli i fokus och de andra får bli suddiga helt enkelt. Det låter konstigt att man vill ha suddiga blommor, men det blir jätte... Kort skärpedjup innebär att man jobbar med bländarstorleken. Och det kan man göra mycket mer när man har ett fast objektiv, som Mattias har ett fast 150 makroobjektiv. När man fått in det här skärpedjupet blir det mycket spännande och intressanta bilder. Sen är frågan om man ska ha någon blixt med sig. Om man ska köra lite motljus eller något. Nu är Mattias till motljus nästan. Mm. Sen kan man undra nu sådär. Hej. Jag tänkte att jag skulle ge mig in här. Men jag tror inte att det finns orm nu. Ja, men ditt svin. Här. Jag får köra manuellt här då. Där har vi. Ja. Och sen gör vi så här med. Ja. Där satt han. Jäklar vad mörkt, det mörkaste blir då. Gud vad vackert. Ja men det där. Vad var det du gjorde nu Mattias? Nu körde jag gaffling för att kunna göra en HDR-bild sen. De är ganska speciella. Och jag provar att ha 7 olika exponeringar nu. Jag tänker att ju fler exponeringar ju bättre resultat får vi sen, tror jag. Vi får hem och testa helt enkelt. Men det är myggor här, eller något. Men nu ska jag tänka att jag ska ta en vanlig med, tänkte jag. Det har varit lite silhuettlik då och då. Då provar vi att göra spotmätning istället. Spotmätning innebär att kameran mäter ljuset exakt på den punkt man har fokuspunkten och gör den punkten så väl exponerad som möjligt. Spotmätning använder man oftast när man fotar konserter. Kameran har 3 olika ljusmätning, spotmätning, centrumvägd och matrix. Men den vanligaste ljusmätningen är matrix som tar hänsyn till hela ljuset i bilden.
Nu har vi varit ute i Getsjötorp och fotograferat. Vi har provat på kvällsbilder. Helt vanlig fotografering alltså, med magisk solnedgång. Och vi har testat HDR med upp till 7 exponeringar för varje bild. Så vi får väl se hur det blir. Jag tror det kommer bli jättebra. Men nu börjar klockan dra sig på 10:30. Och vi ska väl ta och bege oss hemåt. Så vi tackar för den här gången.